Niklas i en stor kartong till Mumindalen kom en gång. Han var pigg, fast resan var i lång. Först en mil i båt och sen ballong. Klicka nu på allt med fart. Du hittar honom säkert snart. Hallå allesammans, Happy Dragon här. Nu tänker jag idag att spela lite Moomintrollspelen som en hyllning till den mest älskade tv-serien igen av Moomintrollen, nämligen i Moomindalen som kom 1990, alltså 25-årsjubileum i år. Trots allt att Tove Jansson, författaren bakom Moomintrollet, hade en 100-årsjubileum förra året. Men att jag gjorde där var ju bara recensera där eftersom jag inte hade utrustningen för att kunna spela spelen. Och där recenserar jag genom de mest priset alla spel som existerar och jag faktiskt äger nästan allihopa. Nåja, men nu är vi inne i spelet, helt den första av dem. Jag provar just in i serien, nämligen för att gömma med klippbässen. Och just nu så håller jag på och kollar, vad kan han vara någonstans? Va? Det här! En mumintroll som flyger på en drake rätt rakt in. Okej. Rikt in i badhuset. Ja, okej. Jag undrar hur det lyckas till. Bara 2 sekunder så kom äpplena fram och lika snabbt som de försvann. Är det Applejack som har varit i närheten? Åh, Snusmumriken. Alla stora favoritkaraktärer, vad man älskar honom. Jag till och med cosplayade som honom förra året, ältalat, men Comic Con Gamix var första gången gjorde sin debut. Oj! What? Ja, blommor som faller ner från himlen och som bara blåser iväg efter 2 sekunder. Så roligt. Ursäkta mig för det där. Alltså morgon brukar ju alltid vara den som man får som mest mardröm av redan som liten. Jag är fortfarande rätt skraj för henne ändå. Jag tror att många av er till och med där är lika rädda fortfarande av morgon. Jag menar, ni minns väl hur hon var i showen. Hon var ganska läskig. Åh, snorkfröken. Okej, okay. Jag sitter mest och bara leker runt lite, ja. Inga kommentarer! Jag vill inte ens veta ens vad det var som skrek där. Okej. Okay. Jag säger så här, jag har spelat den här spelet minst flera gånger tidigare och inte riktigt min favorit bland Moomin-spel eftersom den här går rätt snabbt att gå igenom. Jag menar att det är en snabb, enkel, liten kurragömmalek. Så den första delen av det är rätt enkel. Det är bara... Ja, ni ser. Rätt uppenbart. Nu smiter han in i dörren och nu startar leken på allvar. Kex med sylt och sockerkaka brukar Moominmamman baka. Fast klippdassen vill hellre ha en sko för att bli snäll och glad. Vissa tycker bäst om våfflor. Dassar tuggar hellre tofflor. Tuggar hellre tofflor? What? Jag vet inte ens om jag någon sett alltså klippdassar har gjort det någon gång. Jag tror att någon gång har jag sett hundar brukar göra det, men någon gång, men kanske var liten eller så, men nej, inte det andra. Nu verkar jag se att vi har hamnat i köket. Okej.
Så nu är det bara att leta runt. Nu ska vi bara se. Vaha, jag undrar vad hon har så roligt för, alltså lilla My. Jag brukar tycka det är kul med den där replikerna i filmen liksom, som släpptes efter tv-serien tog sitt slut. Så var jag bara, på ett till... Jag undrar förstås vad som just hände där, okej. Stinky! Det där är alltid lika roligt varenda gång. En geting! Oj då, han har fastnat där. Men nu är han ute. Jaha, nu var mössen snott champagnet, va? Jag brukar inte minnas något champagne i Moomintrollen. Normalt. Oj! Försöker jag spela musik, eller? Jag undrar om det är det. Men en osörning. Är det bara jag som tycker det påminner mig lite grann om en av Pippi Långstrump-spelen? Det där var något skumt djur. En cowboy? När sen fanns det cowboys i Moomin-dalen? Kommer flugan och... Au! Okej... En dansande... En... Applåder till en dansande pallen. Börjar det här likna Alice Underlandet eller vad? Åh, Moomin! Han spelar just basket. Där är du! I salongen snart du ser var Hemulens moster blickar ner. En gammal tant med paraply som Muminpappan hjälpte fly ur morrans klor för länge sen. Ni vet väl vad som hände sen? Ah, den referensen är sista. Det är en referens till boken med den titeln. En typ Vännen Blå, vad vet ni vad hände sen? Typ hette något sånt där i alla fall. Okej. Okay. Så de gör en komisk liten Moomin-troll-referens från en av böckerna, så... Och det är en av böckerna jag faktiskt läste som lite, för jag tyckte den var kul. Eftersom det var ju mest klippta scener i varenda sida, så att det är rätt kul att se. Okej, okay. Nu ska vi gå igenom här. Jag ser faktiskt, ja... Hemulen med kontroll på sina blommor. Upsi! Jag fick honom att nysa ut blommorna. Och vänta, nu kommer en sida till med blommor. Det var inget. Det var en katt. Va? Vad hände här? Jag tyckte på katten och det blev bara en hund ut tomma intet. Och så kom en lilla My och lekte runt i pianot. Vad var det som just hände? Det här var galet. Oj! Jävlar, jag tog sönder klockan! En tiger? Oj. En jazzspelande Moomin. Alltså Moominpappan. Jag minns inte att han någonsin spelade jazz. Oj.
Det där är mer en referens ifrån ett avsnitt ifrån tv-serien, nämligen där de bodde i djungeln. Men för jag känner igen den där pikhjälmen. Okej. Oj! Va? Alltså, jag tänker inte låta snarfungen nästa gång vad hon gör det där. Nej, jag tänker inte låta det hända igen nästa gång. Okej, visst. Och sen ser jag, det är draken. Åh, vad söt. Jag har alltid älskat den där lilla draken ifrån avsnittet med den titeln som var så uppenbart. Den draken var för gullig, den är nog den gulligaste drak jag har varit med om. Det här är en sån här drake man önskar man kunde själv hitta. Okej. Okej, okay, ska vi se. Vad var det där? Okej. Men var det där nu igen? Jag vet att han var med en kort stund som en cameo i serien. Okej. Okay. Just det, han kallas visst för förfaden tror jag han kallas för. Okej. Är det bara jag som tycker att jag har verkligen en med ordet det här? Är det här mumihuset eller är jag i Alice i Underlandet eller vad? Okej, vi går igenom till nästa titt. Nej! Okej, mumintrollen med draken igen. Jag trodde han flög rakt rätt in i badhuset. Okej. Så jag har ingen aning om vad som just hände här. Men vi tittar. What? En trasig trumpet i skorstenen. Det här är bara lite galet. Okej. Nu ska vi se. Telefonen är uppe. Jag brukar kontrollera för jag vet att telefonen och skorstenen brukar vara några av gömställena som klippdassen brukar gömma sig på. Vi ser vad händer näst. Där ja! Alltså hur går det där till? Gömmer sig under tangenterna? Ta sig en suck. Alltså, jag vet inte vad som hände just där. Varför berättarrösten inte satte igång upp henne och pratade i rim där det stod där. Men jag vet ju mest är att jag ser i ett ställe där det låter som lagt till att dolda ut svordomarna någonting som en censurering fast mumintrollspråk som jag själv håller på lite grann. Nej, en grann, bara för jag tycker det är kul. Hon, alltså, saker som att säga förmorrad, det är ofta det de säger. Nej, som sitt sätt att censurera saker och ting. Okej, nu ska vi bara gå igenom vad vi har här. Nej. Jaha, det är Spegellandet. Grattis. Vad har vi sen? Vad hände? Okej. Okej, så jag fick den där bandspelaren, eller vad det hette nu igen, till att bli någon sorts båt eller något. Ska jag se minispelet som är en liten sån här målastund, men den får ju spela till bugga så jag skippar det. Men ett mumintroll som ängel. Och nu det gick till, men det var ju snäcka där, så rätt. Okej, sängen.
Oj. Här kom någon nedglidandet. Snäckorna. En krokodil. Nej, två stycken. Nej, men vad sött. Vänta lite. Så krokodilen uppe på bordet var... Ja, var borsten. Ja, nog ska jag passa mig nästa gång, men jag kontrollerar gärna min hårborste lika gärna för att se om den inte förvandlas till en krokodil. Okej, men annars borde jag inte oroa mig. Jag menar, krokodil är ju söta och sånt. Och där har vi en ballerina. Och en säckpipa till snäcka. Aj. Så där var någon sorts kräfta eller något. Oj, älvor. Det där var gulligt. Okej, okay, nu ska vi se. Parfym. Okej, okay. Testa. What? Vad var det där för ett skrik, skratt eller vad det var för något? Jag har ingen aning vad som just hände. Åh, oh, vad det ser fult ut. Varför har läppstift för att börja? Jag menar, knappt ser jag Moomin trots sminka sig. Jag älskar den där musiken, hiken med att spelas där. Okej, sen... Kolla där. Hennes peruk. Nej, ingenting heller där. Oj! Det var en groda! Paraplyer som flyger. Det fattas bara Mary Poppins. Jag undrar vart hon försvann. Eller ännu bättre. Ja, Mary Discord. Okej, nu är bara det här kvar. Ska vi se. Ah! Morran! Det där var läskigt, men som lite tyckte jag att jag nästan fick mardröm av det där då. Att det morgon kommer ut ur garderoben. Oh, det är det värsta man vet. Okej. Okay. Vet att det händer något nytt med jag tycker här igen. Lilla My. Och klippa sen. Så uppenbart. Hittar man inte han annanstans? Sniff hoppar högt där utanför. Man kan ju undra hur han gör. I Moomins rum är väldigt snyggt. I bokhyllan han själv har byggt, där finns det gott om blandat smått. Var tror du Klippdassen har gått? Alltså om man inte hittar han någon annanstans så kan man hitta honom på den där uppenbaraste ställen. Typ i, just i den där klädkammarhammaren eller garderoben eller hur man ska uttrycka sig. Okej. Okay. Vi säger klädkammare lika gärna. Det var för att hans kläder stod och hänger där så det är väldigt synligt. Nu ska vi bara se om vi kan hitta han här någonstans. Jag vet att det finns ett pusselspel här men jag har ingen lust att hålla på med pusselspel just nu. Men nej. En låda som blir till en hund och jag efter en boll för att tro att den är godis. Okej. Okay. Va? Det var det fräckt av den där draken. What? En lång ben. Nej, jag tänker inte leka med honom mer. Okej.
Wee! Mumintrollen som swishar förbi med rollerblades. Okej? Okay. Nästa. Vilken burke som blir till ett tåg. Okej? Okay. Nej, men vad sött då. En spindel och en larv som kommer under mattan. Okej. Okay. Jag undrar om det här är barntillåtet eller vad. Om jag undrar ens det. Okej, okay, vi kollar in böckerna här. Nej. Det var i alla fall ingen Wilhelm Scream, men det skulle vara mer komiskt om det var Wilhelm Scream. Okej. Okay. Ett äpple. Här kommer masken och äter upp den. Nej. Hörru, kom tillbaka med äpplet. Åh, tack för äpplet förresten. En mask som hoppar runt och snor äpplet för mig, va? Det var det värsta. Men två skor som var hoppar upp och den ena gör någon osint skratt eller någonting som fick den att explodera. Okej? Okay. Åh! Oh, något dramatiskt händer! Jag vet inte vad som händer just nu där. Du ska först säga något mörk och dramatisk. Men sen blev det något galskrypa för att försöka öppna ett byrålåda. Så lustigt. Åh, det är Sniff. Hej Sniff. Vad gör du? Jag vet att han brukar göra fler konströrelser. Men sak samma. Vi går vidare. Nä. Ingen kommentar. Jag vet inte vad som just hur det där gick till, men det är snart fröken och här kommer lilla My och hitta på något dumt. Ditt klatter, bandal! Vänta på att jag får ta på dig snart! En banan. Päron. What? Vad var det där för något? En apelsin, okej. Okay. Så är det den här stället. Men en svans där. Va? Tror att den där apan var Tarzan just, eller vad? Men nej! Hur lyckas han med det där? Ned på verandan kom han sen och sprang och gömde sig igen. Här dricker Filifjonkan te och pratar så direkt för tre. Fast vart gick dassen denna gång? Verandan är ju ganska trång. Ganska trång, okej. Okay. Men det blir intressant att se vad som finns här. Åh, här är mumlen som jagar fjärilar. Alltså, den där fjärilen måste vara typ... ovanligt starka. Jag kan inte minnas någon som förut. Och det är en vacker ros. Va? What? Är typ lilla My jättedam helt plötsligt eller vad? Jag vet inte vad som just hände där. Det där var nog turbo. Va? Vad var det där? Oh.
jag har alltid älskat att sätta igång den där grejen hela tiden, för jag älskar verkligen soundtracken, den såg så fint ut. Vad var det där för något? Och en får, okej. Och en gräsklippare. Miff, hjälp! Stackars Miff! Blir jagad av en gräsklippare. En ekollen och en ekorre som... What? Snåt sig ekollen med bara svansen som att den förlängde sig på något sätt. Okej? Så lustig att se den här spöket igen från tv-serien med tanke på att den har sin stilla missionslikhet med serien när den kom. Och jag minns inte att spöket var rosa, så det är lite udda. Eller felfärgad skulle man kunna säga. Mm. För du fick... Hon spindlar. Ah, det lilla mig. Det borde jag anat. Vem är det? Åh, oh, Ninni. Hej Ninni. Ännu en karaktär från tv-serien. Det osynliga barnet. Så mysigt. Nu ska vi se. Men sen brukar hon spela bobbling. What? Aha, svenska flaggan. Rutigt. Okej, eller något sånt. Nu är det rutigt. Det är finska färger. Nu är det prickigt. Vad är det här? Skottland? Så det där är lite komisk. Vad är det här för något? What? Var det en hund där och snodde bara åt sig den? Vad hände just? Det är en saft. En myra som kommer och suger åt sitt saft och blev för fet. Det där ser mig ut som om de tagit en referens från småkrypsliv. Men myggan drack för mycket. Mycket av det speciella blodet som skulle framstå som någon sorts öl eller något. Ja, ett bra prick säkerhet på den där sockret. Men nej! Så han var i tekannan. Okej. Mitt i verkstaden står såklart en stor och rolig apparat. När du trycker på rätt knapp så skriver den en liten lapp. Kanske finns en klippdass i ett sådant fint maskineri. Åh, oh, det är snorken. Ja, det förklarar saker med maskinerier. Vem annars? Nu ska vi bara kolla igenom vad han gömmer sig någonstans. Okej, vad är det här? Noll kommentarer, tack. Oj! Släpp ut mig! Jag ska hjälpa dig. Så. Och du försvann då? Aha, det bakar! Vilket förvandling. Okej, okay, vi går ner igenom. Va? Den där blev till en bil och bara till och körde över snorken och han märkte ingenting. Oh, wow. Solsystem. Oj! Det var snabbt. Till Muminhusets hemligaste vrå, vår klippdass visst har råkat gå. Hit går pappan för att skriva. Men han drömmer mest om ungdomen. Dricker sprit och spelar kort. Nej, här blir inget vettigt gjort.
dricker sprit? What? Jag kan inte minnas sprit i tv-serien. Om jag får fråga i Mumintrollens värld så dricker ju de saft, inte sprit. Och han spelar kort med Stinky. Ja, vad roligt. Nu ska vi bara se vad han kan göra nu för något galet. Det var skratt och det där failet. Det där var kul. Det var gulligt. Vem bor? Okej. Sen nästa. Det där var plågande i öronen på mig. Det där var rätt kul. Okej, nästa. En spindel. Okej, vad hände? Jag har ingen aning vad som just hände. Och där. Oj. Så Moomin pappa åt just upp en av knapparna från den där skrivmaskinen. Och märkte inte ens det. Roligt. Där är han satt. Hans hatt, eller det här hattmakarens verk eller vad? Och hästen där. Den moro. Han blev en häst! Vad gulligt. Okej, ska vi se bland plankorna. Jag har gått på karatekurser om jag får fråga. Men sen brukar man lära sig kampsporter i Mumindalen. Så där är lite komisk. Vad är det där för knä? Nej. Okej, det där är en omväg för ett sätt att ta sig in i skåpet eller vad? Okej, vi går igenom den här skåpet. Vad har vi här? En minispel med lite musik i omväxlingen och sen har vi några pipor. Au! Nej, vad söt! Det är en Viper! Och där är en låda. Ingenting. Där är en sarkofag. När finns det Mumintroll i Egypten om jag får fråga? Jag hittade honom! När näst vår klippdass kommer ut är kurragömmat nästan slut. Nu vill han resa hem igen och knapra i sig matsäcken. Men när du leker nästa gång så kommer det en ny ballong. När du leker nästa gång så kommer en ny bland... Ja, jag tror att det menas så här. När nästa gång du vill leka, ja, så är det bara att sätta på spelet igen. Ja, det var ju i alla fall en förklaring. Okej. Så nu har vi ett par andra karaktärer här. Den ena finns i showen, den andra har jag noll koll på. Så okej. Vad händer här? Ninni?
Ja, missade henne typiskt nog, men jag kan inte minnas henne här. Rören blev till fötter. Wee! Roligt. Jag undrar vad det är i fintan. Nej, jag kan inte gå igenom den. Okej, det där var en liten bysko. Där är en hattifnack. Blixtra, jag är inte förvånad, men det kommer till hattifnattar. Naha! En zeppalinare! Okej. Här är mullen som jagar fisk. Och där fanns det motorbåtar. I Mumindalen. Nej, så fanns det sådana stora fiskar, men det är ju Moominlandet, så har jag hänt någon gång att jag besökt som en delfin, om jag minns det rätt. Så det där är bara lite udda. Jag väntar lite. Är det där inte stora fisken en referens till den där stora fisken i tv-serien? Men här kommer hon igen. Ah, där hittade jag dig. Tack vare Ninni. Men så det låg massa skor där. Han snåt sig skorna och båten. Ja, hej då! Nu är leken slut. Okej, musiken är trevlig och så. Okej.